Hello gamers of Martin Boom Vods, och välkomna till Garden of Banban 6. Tyvärr så ska vi spela det här spelet för att de släpper bara fler och fler av det här, och jag måste ju verkligen veta vad som händer i storyn. Välkomna ska ni vara, och vi hoppar rakt in i det. New game. Och det här är ju inspelat live. Jag är live varje onsdag. Just nu i alla fall, varje onsdag klockan 19 till 22 på Mattimum huvudkanalen. Så om du vill se det här live, så gå in och prenumerera där. Okej. Okay. For a parent looking for the missing child, time is a delicate matter. Click the clock to advance time. Det här är samma start hela tiden. Protect the queen. Protect the scepter piece. Hide. Hide. Protect the queen. Protect the scepter piece? Frågetecken. Alltså, här är ju det här spelet och Poppy Playtime har blandats ihop för mig. Så jag vet inte vad som händer i vilket spel. Förstår ni hur jag menar? Och sen, det här är ju någonting dumt. Jag skiter i vad du säger. Man måste först ta bort V-synk. Och då får man upp FPSen. Och sen så kan man sätta igång V-synk igen. Så har det varit i alla... Tack som fan, Lego Brick, för 26 månader. Bra start till den här början av spelet. Let's go. Jag hörde inte vad du sa, men här är ju du. Jag kommer inte ens ihåg vad de heter. Sheriff. Octopus. Jag minns inte vad som hände sist ens. Let's do that. Let's do that. Eller gör ingenting. Vad är det här då? I have a key card. I have the cup. What can I do with this? Mouse-sensitiviteten är ju brutal. Så, kan jag öppna här eller? No, I have no power. I can drive this but I can't touch anything I think. Can I open here? No, can I touch him? Am I about to touch the button? Det här jävla spelet alltså. Bong! Ja, du satte på... Vad fan, den här drönaren. Varför är den fortfarande här? Det är ingen som tycker om den. Va? Vem fan garvar? 5 Minarda. Yes, let's freaking go. Go, go, go! Förlåt, Reese. Det är inte mitt fel. Du kan följa efter mig. But it should be unoccupied at least. Uh-huh. What the hell is this? Var är vi? Alltså, jag vet inte, Otni, varför jag spelar det här spelet. För att det här... Jag spelade Garden of Banban. What? På skämt! Come on. We can't stay in the dark. Vadå? Jag headar to the light. What's going on? What's happening? Det är intens direkt. Jag fattar ingenting. Should be safe for now. Why? Jag hann inte dit. Det gjorde du. Är vi safe eller? Jag vet inte. Okej. We have spotlights. Man, do I not miss this place. Nej, inte jag heller. This is where I took refuge after being dumped. Oh, parkour eller? Jag skiter i vad du säger. Jag ska ha parkour. Blev man inte pingad på Discorden när den började? Den skickade ju som vanligt. Hade du... då vet jag inte varför. Jag blev pingad. Ja, precis. Vi har några pingar så här. Alltså, vet ni vad? Jag skiter i vad han har att säga. För det kan inte vara någonting bra om de som har utvecklat det här spelet har skitit i
att göra en Garten of Banban 5. De kan inte bry sig om storyn till det här spelet alltså. Parkour! Yes! Ah! Fy fan vad jag är bra på parkour. Ja, men håll käften, jag håller ju på. Grejen är den att jag tror att det var, om det var förra kapitlet eller om det var förra kapitlet, var exakt så långt så att det spelar ingen roll hur snabbt du spelar det. Med alla cutscenes sammanlagt så tog spelet så pass lång tid att du inte kunde refunda det på Steam. De hade verkligen tänkt på det. Oh! What? Hello? What the fuck is going on? Ah! I died? Jag kunde inte röra på mig. Skulle jag inte ha tagit den eller? Wait. Nu är det en bok här istället. What is going on? Det är ingen... Jag kan inte öppna. Because I don't have that. I could open this. Hello? Nu kunde jag ta den. Your toy is now equipped with a light source. How? L. F. E. Q. Nej. Nej, jag vet inte fan. Jag tar boken. You feel strange. Ja. Det här spelet får mig fan att må konstigt alltså. För jag fattar ingenting. Hur, vadå? Du kan inte säga att min leksak har en flashlight nu. Och jag vet inte hur jag använder den. How do I use the flashlight? I don't freaking know. Åh, den sitter på den där. Då vet jag. Hej, hej. Hey partner. You happen to know anything about someone who tricks others and imprisons them? This dame claims someone kidnapped and imprisoned her for some time, but she managed to escape. Jag har ingen aning. I didn't get a good look at them. Wow, tack så mycket Cheesedale för 22 månader. And good at what he does. And that he's very handsome. I didn't say that. My gut feeling's never wrong. And something tells me. Kan jag gå någonstans? But you came to the right place. Kan jag gå nu när det lyser eller inte? Vad fan är det här då? Jag skiter i vad du... Talk not to me. Speed limit 15. Vad fan? Vad är det för spel ens? Jag känner så här. Välj en stil. Du har den här liksom lite leksaksaktiga viben. Men sen så kommer det liksom så här. Detaljerade hus med en dörr som har mer texturer än Crysis. För fan. Vem blev dissad? Jag har inte dissat någon. Jag skulle aldrig dissa någon. Oh no. Hello. Tack så mycket MacAlfredo som har subscribed med Prime. Om du vill gå med i Discord-servern så är det discord.gg/banankakor. Och gå med där så kan du se YouTube-videos innan de släpps för allmänheten och hänga med andra som är subscribers på Twitch. Eller banankakor på YouTube. Vad fan skulle jag göra? Sa de något eller? Ska vi öppna här? Jag har en grön. Jag tror att jag ska liksom få tillräckligt röda här. Och jag tror att med den här lampan som vi fick så kan vi gå. Zwang. Hello, Bedank. Jester är din vän nu. Vem fan är Jester? Och hur fan kan, varför kan han inte stava till Jesper? Jag går upp här. Okay. We need power. Det visar ju en linje här. Can you fly a little faster, you stupid? Go. Jag ser fan ingenting. Det är lite läskigt faktiskt. Get to safety. Är inte det här safety eller? Oh. Hur fan vet jag vad som är safe då? Very scary, scared face. What is... I'm shitting myself and my pants.
Varför kom det upp en grej som sa get to safety? Varför är jag inte safety? Jag hoppas inte det är något som gömmer sig i mörkret här. Men jävla lampa! Gör jag fel eller? Jag tänker att jag är safe här. Hej, tack så mycket Fork That. För den giftade subben. Vem var det som fick den? Har vi kommit fram här nu eller? There is some electricity over here. I'm gonna go up there. Tänker jag. Haha! What the hell did that do? Ah, it's open here now. What do we do here? We have button on the thing. Oh, nej, vad fan. Ett dumt jävla pussel. Start here. Start. Oh, no. I am gonna have to use all my brain for this, eller hur? Your daily dose of motivation. Life is a series of events played in the correct order. Ja, jag fattar. Jag kan inte klicka någonting här. Jag kan inte öppna de här. Måste kolla allting här först. Vad fan det händer? Tack så mycket Sweden Girl för 53 månader. Och Buds för 20 kronor. WFT 53 Manada Ramen her hard week at med Migmatten Bogga. Det har jag inte. Fush to at dua 53 Manada dua so manga Manada so jag 4 star into her jag harblivit sogan mal. Embarrassed smiley face. Hoppas du mar bra wang bang. Jag mår bra. Tack så mycket Sweden Girl. Du är dum i huvudet. Men tack ändå. Jag missar någonting. Ah, I have tape. Where can I play tape? Ooh, can I play that over there? Det här betyder ju någonting. Det är stolarna. Grönt, blått. Start here. Where? I don't get this man. Är jag tidig? Ska jag inte vara här? Ska jag gå ditåt då? Show me the way. Vart fan är du? Ah, där! Go this way. Tack så mycket Jericho Knight för 50 bits. Jericho Knight! Jericho Knight! Live så sent. Klockan är för fan 7. Det är inte sent. Klockan är 7:20. Det är inte så sent. Välkommen in till streamen, Ebba. Hoppas du mår bra. Alltså, gör jag rätt? Eller jag bara, get to safety. I am on my way. Varför är jag inte safe här? Jag ska ju sätta igång electricity någonstans, känns det ju som. But there's no freaking electric. Nu är det en pil åt andra hållet. Jaha, kan jag tända här uppe då, eller? Eller är det någon annan färg jag måste ha? Nej, men du... Okej. Okej, jag måste testa. Vad händer om jag bara springer då? I mörkret. Get to safety. Yes. I am. I die. Tack så mycket. What the fuck? Jag måste tillbaka till den här jävla sheriffen. Se vad jag ska göra. Jag kanske skulle ha lyssnat på storyn. Den har inte betytt något tidigare. Ah, okej, nu är vi tagit. Oh, nice. I did a speed run back. You know?
Vad vill du att jag ska göra? Det är en grön knapp och vi måste ha tre. Men fick jag med det här bandet nu? Kan jag spela upp det här eller? You have no tapes to play. I mean, you shitting with me. Oh, en hatt. Oh, it's the classical map. Introduction sector, conditioning sector, potentiality sector. Så jag har kollat allting förutom potentiality sector. Så vi kollar den då? Fan är du? Kom här. Så jag måste hålla mig i ljuset hela tiden. We check the potentiality sector. Så får vi se. Det här, det man känner med det här är ju lite det som jag pratade om förut. Dra ut på spelet så att de som spelar spelet inte spelar det tillräckligt, eller spelar det tillräckligt länge för att man inte ska kunna refunda spelet. Det är det jag känner om det här gameplayet. Det kan mycket väl vara så att Garden of Banban 6 är det sista kapitlet av Garden of Banban som jag spelar. Jag kommer streama ungefär till 22. Jag tycker att du ska lära dig overture. Fork that. Är det den som är? Jag har inte den! Okej, okay. Så det enda stället jag kan gå till är det som är på andra sidan. Och där ska jag göra någonting. Because I can't make the light happen. Där. Är det någonting i mitten här då? Kan jag gå igenom skogen? Eller är det ens en skog? Det är träd. Kommer jag träffa trädet? You fucking. Ah, jag kanske ska gå på rätta vägen. Du ska till den blåa dörren i pusselrummet. Alltså där det var där det står start here, you fucking idiot. Hej hej L100Y. Ah, get to safety and I did. För visst testade jag att gå upp där uppe. Right? Jag gick upp här och testade att trycka på den knappen. And it did not work. Yes? Jaha. Om du kan skriva vad hände med och sen vilket spel som jag har spelat på kanalen som jag inte spelar längre, så är svaret jag spelar inte spelet längre, eller jag tröttnade på det, eller det var inte kul. Ät inte ost och tuggummi på samma gång. Nej, det hade du inte behövt skriva till mig. Det hade jag kunnat lista ut själv. Fucking. Ebster mår bra. Han växer så det knakar. Vi vill ha Gandalf cosplay. Mm. Måste jag skaffa lite mer skägg, va? Jag har faktiskt ingen plan med skägget just nu. Det, eller det håret heller. Det får gå som det går tills det inte går längre. Okej? Okay. Tack så mycket, Maui Grill. Vad fan händer nu? Tack så mycket, Wilhelmo, för 20 kronor via Superchat på YouTube. Brad Bum best. No. Modi Bum Super Best. Rad Bum Best. Okej, okay, här är den enda grejen vi kan göra någonting med. Och när vi gör det så tänds det här. So we can be safe here. Yes. And open the door by doing this. Okej. Okay. Så här ska vi obviously göra någonting. What?
Shit and piss. Jag har ingen blå sån. Jag måste kunna sätta... This is a tape som jag fick här. Som jag aldrig testade att sätta i. Liksom... Start... Jag kan inte klicka på de här. Eller hur? There's no one to press. Så måste jag tillbaka och kolla på bandet, eller? You are here. Introduction sector. I know. How the hell do I use this thing? Kan jag öppna den här dörren, eller? No door is openable. Jag tror du ska tillbaka. Ska vi gå hela vägen tillbaka, kolla på det här jävla VHS-bandet och se om det hjälper oss någonting. Because I am utterly confused. Ja, det är... Det är det man får här, Sweden Girl. Du är här, du väljer att spendera pengar på att se på mitt content. Jag kallar dig för en idiot. It's how it works. Hej Kakeli, din jävla idiot. Tack så mycket för 11 månader. What the fuck? Wow, 11 manada. Varfu fortsatte jagfu. Lycka till med garten of ban ban. What the fuck is going on? What the hell is happening? Hello, stop! It's sounding! Wait, what? What the fuck? Det var någon som... What the fuck is this sound? Tack så mycket, Kakeli. Ska jag lycka till. All right, nu ska jag kolla på det här jävla... bandet. Okej, okay, let's see. Det är ju... Vi slogs mot den i en bossfight. Var det allt? Vilken skitdålig film. Kan du... Vill du prata något med mig då? Nej. This fucking game. And I can't press this. No power. Och musiken tar slut. Okej. Okay. What? Shut up! What the fuck do you want? I'm safe in the light. I don't... Don't... Jag gillar inte det här ljudet. Oh. No, no, no. Shut up! Håll käften! Okej, vi ska göra någonting. Ska jag öppna alla dörrar, eller? Hjälper det mig? I don't think so. Vem fan sa något? There's someone talking to me. And I don't enjoy it one bit. Så vi ska göra någonting här. Men vadå start here? Det finns ingenting jag kan göra. Jag can't press this. Det fanns ju några pilar att klicka på där uppe. Men de gör ingenting. De här liksom. This does nothing. I can't press them. Det här visar bara... Okej. Räkna här nu. Hur många stolar är det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24. 1, 2, 3, 4 gånger. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 gånger 4 är lika med 24. Så det är ju stolarna. Start here. Tänk om jag hade varit färgblind. Start here. On this one. Måste det betyda. Right? Eller? Hur fan är de upplagda? Det måste ju vara fyra på raken. De har ju inte ens rätt ju. Eller? 1, 2, 3, 4. Hur ska jag veta hur de är på raken? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ha!
What am I doing? Knapparna på borden går inte att göra någonting med. Missar jag att göra någonting med min jävla apparat eller nej, den vill inte komma in hit. Är jag trög eller? Am I missing something? Start here. Där det är... Am I dumb? Den blåa dörren går inte att öppna. Jag prövade att klicka på den. How is this a puzzle? Hur ska jag liksom kunna determina... Okej. Okay. Det här måste vara en rad. Och det här är en rad. Och det här är en rad. Så då är det 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så måste det vara. Och var... Eller måste... 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Den här mitten fuckar ju all... Den där med! Varje stolsgrupp är en rad. Oh. Då är jag med. Okej, så vi ska ha en först som är... ljusblå cyan. Två ljusblå och två cyan. Det är den. Right? Så den här är första raden där. Start here. I am here. That's that. Start here. Var är alla mina brainiacs in the chat? Alltså, det finns ju ingen el. Knapparna går ju inte att trycka på. Det måste vara någonting jag saknar där. Den här vill att jag ska börja... med två ljusblå, en cyan och en... Oh, fan, jag älskar Garden of Banban alltså. Jag vet, vi lägger en viktig del av spel... Fuck you! Are they gone? Kom inte hit. Don't worry, I'm not going to hurt you. I've done enough damage as it is. I know it doesn't make up for what I've done and trying to take you down, but I'm sorry. I truly am. Get this going. I don't know what Get this came going. Over me. I just couldn't hold myself back. Okay, så låter mördare. I knew the consequences well. And I still went ahead and said that stupid joke. And now the queen. Just det, det var det som hände. Du gjorde något skämt med drottningen och det var inget kul. Varför? Ja. But I will be very thankful if you do. Just know that I'll do my best. Kommer han försöka döda mig? You're here for the switch. For the room where the scepter is, right? I don't know. It's in here, but it's inside of that locker. I can't figure out what to do. Nej, inte jag heller. Då är vi två. Tack så mycket, Agge, för 28 månader! Ska jag försöka lista ut vad fan det här är? Oh, ett par Hero Lowers. Thank you. Hey, poor dick popper Bumby. Hoppas allt är bra med dick. Tiden går för när man har relikt. Tror jag. Vet du att vi håller på med den nya tavla här hemma? Ah. Matin. Kul! Den ska bli spännande att se, den måste jag få se sen. Tiden går jävligt fort när man har barn tydligen, märker jag. För att det är, jag kan inte fatta att det snart är april. Vad fan händer med tiden? Okej, okay. I can press this button. Åh, oh, vad är jag?
Ja, nu så. Ah, det här kan jag förstå. Nu kan jag förstå. Cyan blå, cyan ljusblå. Cyan blå, cyan ljusblå. Cyan blå. Cyan ljusblå, det är den här. Cyan cyan ljusblå blå. Cyan cyan ljusblå blå. Cyan cyan ljusblå blå. Cyan cyan ljusblå blå. Valens underhandling our server ad. Yeah. Hey hey oh my dog. Cyan cyan ljusblå blå. Cyan blå, ljusblå, ljusblå. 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 Yes. Och sen har vi då blå cyan, nej, blå, ljusblå, blå cyan. Blå, ljusblå, blå cyan. Blå, ljusblå, blå cyan. Blå, ljusblå, blå cyan. Och sen sist borde vi då ha blå, ljusblå, blå, ljusblå, blå, ljusblå, blå, ljusblå. Jag gjorde det så jävla bra. Fan vad bra. Tack så mycket Rispa förresten för 2 månader. Kvällens underhållning. Haha, det är jag. Kan jag vrida på den här jävla skiten eller? Oh. Ska jag tror att allting ska vara till mitten där. Undrar vad det ska stå för någonting. Chong this over here. Is that erect? No, wait, what the fuck? Jag tror att den ska vara typ här. Så där tror jag. Det duger säkert. All right, vi kör nästa. Green, blue. Okej, okay. Så har alla förstått hur jag löser det här pusslet nu? Eller det var Eke som sa. Eke, the brain in the chat, sa att de här representerar stort. Det fattar man ju för sig när det står så här. Men jag tänkte lite för långt, tror jag. Så en sån här rad är en grupp. Så här är det då. Jag kallar den här färgen för cyan. Ja, det är säkert inte det. Men jag säger det. Cyan, cyan, ljusblå. Blå. Cyan, cyan, ljusblå, blå. Så ska vi ha 2 cyan, en ljusblå, en blå. Och det är den här. Tack så mycket Buds för 20 kronor. Bam, bam, bam. Så ska vi ha blå, ljusblå, blå, cyan. Blå, ljusblå, blå, cyan. Come and do a test of Helldivers 2. Underscore Matt and Banan Kaka. Jag tror, jag skulle jättegärna vilja testa det. Jag tycker att det ser kul ut. Men nu är jag fast i Minecraft just nu. Blå, ljusblå, blå, ljusblå. Blå, ljusblå, blå, ljusblå. Jag har ingen hjärna. Hur känns det? Att ha en hjärna. Cyan, blå, ljusblå, ljusblå. Cyan, blå, ljusblå, ljusblå. Cyan, det är den här. Och sen. Cyan, blå, ljusblå, ljusblå. Cyan, blå, cyan, ljusblå. Cyan, blå, cyan, ljusblå. Cyan, blå, cyan. Ja, jag förvirrade om mig själv. Vad fan säger jag? Cyan, blå, cyan, ljusblå. Cyan, blå, cyan, ljusblå. Det är den. Cyan, blå, cyan, ljusblå. Och sen ljusblå, cyan, ljusblå, cyan. Just på sidan, det är den här. Då borde det nästa lampa tändas nu. Au, au! Var är den då? Vart lyser den ifrån? Där, the blue light is over here. Så gör vi så här. 5 kronor, ingenting har hänt. Ännu. För att det händer ingenting i det här spelet. Sitter de här ihop nu eller? Alltså jag vet inte ens om det ska vara så där, men I'm trying. I'm trying that. Vi kör grön, blå och så kör vi röd då. Då är det blå, ljusblå, blå, ljusblå. Blå, ljusblå, blå, ljusblå. Det är den här borta. Blå, ljusblå, blå, ljusblå. Easy peasy. Och sen har vi cyan, blå, ljusblå, ljusblå. Cyan, blå, ljusblå, ljusblå. Cyan, blå, ljusblå, ljusblå. Nice. Cyan, cyan, ljusblå, blå. Det kommer inte bli bättre än så här, på det här i det här spelet, jag lovar. Cyan, cyan, ljusblå, blå. Är den här? Yes. Cyan, blå, cyan, ljusblå. Cyan, blå, cyan, ljusblå. Cyan, blå, cyan, ljusblå. Yes. Cyan, blå, cyan, ljusblå. Blå, ljusblå, blå, cyan. Blå, ljusblå, blå, cyan. Blå, ljusblå, blå, cyan. Och sist men inte minst, ljusblå, cyan, ljusblå, cyan. Det är den här borta. Aha! Nu har vi rött. Alltså jag vet. Men jag håller ju på att fixa det. Jag tror att jag vet faktiskt. Jag tror att de ska bara visa någonting där. Men fan vill mig något nu. Tack så mycket Kjellix för 27 månader. Vad har du att säga?
this work? I have been told that a shortage on content is being made on this channel. I may have to terminate the channel if this continues. What? We gotta hide? Jag vet inte! No! Au, mamma, stör du mig? Something is coming. Öppna dörren! Han stängde in mig. What the fuck is this? Obama! Jag har inte tid. Nej, säger jag. Jag hann inte. Måste jag göra om hela skiten nu så kommer jag att gå sönder. Vänta, skulle jag ha deaths på det här spelet? Wait. Run, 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 run! Run! Här är jag. Stäng. Vänta. We gotta wait till whatever video is playing outside ends. Jag dött tre gånger. Don't say a word. A word. Hello. What? Anybody in there? It's your friend, Bam Bam. I need your help. He's out already? Don't even think about opening this door. Kan jag öppna den här dörren? Jag tänker det! Jag tänker det! Alltså, röstskådespeleriet är ju värdelöst. I alla fall den här karaktären. Open up! Open, open up! Open up! The lights are turning back on. I think the video is ending. Yay! Är du kvar där, Ale? And it's all because of me. Oh. We should go back to wherever you came from. On the way back, I'll think of some jokes that might distract the sheriff from obliterating me on sight. Okay. Open the fucking... Ah, den här. Oh, nu har vi gjort en utav de fyra stora knapparna där. I get it. Så nu har vi gjort... Eller två. För den ena lyste ju. Så det är två kvar. Det är det. Det var någonting med, alltså ja, det är fan alltså. De, såna här spel ska man inte hålla på med det här med egentligen. Men det här är ju någonting. Det är något sekret där inne. Så cyan, blå, ljus. Fuck you. Cyan, blå, ljus, blå, ljus, blå. Jag ska testa om det gör någonting. Cyan, blå, ljus, blå, ljus, blå. Cyan, blå, ljus, blå, ljus, blå. Det är den här. Kan du säga till mig vad som står där uppe? För jag måste springa fram och tillbaka. Cyan, blå, cyan, ljusblå. Akta! Cyan, blå, cyan, ljusblå. Cyan, blå, cyan, ljusblå. Det är den här. Stop touching me. Jag vill öppna den där dörren där borta. Eller vad fan det gör. Blå, ljusblå, blå, cyan. Blå, ljusblå, blå, cyan. Blå, ljusblå, blå, cyan. All right. Jag är ingen aioli-försäljare. Jag är en aioli-förstörare. Vad fan, vilken var jag tog nyss? Den där. Blå, cyan, blå, ljusblå. Då ska jag ha blå, ljusblå, blå, ljusblå, blå, ljusblå, blå, ljusblå. Det är den här. Eke, om du vill i YouTube-chat. Eller jag vet inte om det finns någon YouTube-chat. Men om det finns en YouTube-chat så kan du sätta på slow. Om det finns något sånt. För att det går lite fort där ibland. Ljusblå, cyan, ljusblå, cyan. Flytt! Ljusblå, cyan, ljusblå, cyan. Ljusblå, cyan, ljusblå, cyan. Och sen cyan, cyan, ljusblå, blå. Cyan, cyan, ljusblå, blå. Det är bara en kvar, va? Då ska vi se. Fuck! Skit i dit. Jävla skit. Jag går tillbaka. Jag vill kolla. Hörde du? Yes, där. Jag hörde någonting. Kan vi se om det har lyst upp där borta? Tänds de här fortfarande när jag går vid dem? Ja, det gör de. Då är det bara att traska för fan. Vilken serie var du rekommenderade för folk där? Jag vill veta. Håll käften!
Det är någon här. Scary. Vad gör ni? Vad fan, nu kom ni upp dit? Har ni byggt en jävla bas här eller? Hallå? You have a lot of guts showing up here, Bitter Giggle. Bitter Giggle? I should take you out where you stand. Aha, är det du? Did you really think that I'd allow you in here? And look who it is. My partner in fighting crime turns out to be working with our most wanted criminal behind my back. Men vad fan? I had a bad feeling about you the moment I saw you. I wanted to use you as bait for the other criminals. But the queen insisted we give you a chance. Should have gone with my instincts. Är det någon i chatten som har sett Young Royals på Netflix? Den serien tyckte jag var bra. Jag såg senaste säsongen. Det är så färdigt där i hell. Det är i måndags. Jättebra serie. Hallå, Dexter Kingen. We'll rid the world of monsters like you. Oh! Jay, hey, what the fuck? No, I'll save you. Let's get out of here. How? Vi bara flyr nu. Okay. Kan du öppna eller? Okay, we're safe. Det är här är du. So, Tack så mycket, Sweden girl. Didn't you cause all this to happen? I did. I approve the schedule for horror minor fine of Bellman scam some to Oscar and tag again, Madden Peak. Nej, absolut inte. So what's the point? How do you even talk? Jellyfish have no brain. We should go turn on the other switches of the door. Let's head to the potentiality sector next. Potentiality, sa du någonting. Potentiality. Next, då är det den. Vi sa en potentiality. Jag tror fan att jag lyssnade den här gången. Okej, alla som skriver, kan du spela X? Svaret är troligtvis nej, eller så tänker jag inte svara på det för att alla bara vill att vi ska spela andra spel hela tiden. Kan vi bara njuta av det spelet som spelas just nu? Eller, okej, det kanske var lite väl mycket att begära att vi skulle njuta av det här spelet, men vi kan väl i alla fall förstå att jag spelar ett spel nu. Tjena, Zuperny. Expo expert, ja, om vi lyckas på något sätt klara oss igenom det här spelet utan att liksom förlora varenda hjärncell som vi har byggt upp sen vi kom till världen, så kanske vi ger oss på a difficult game about climbing, yes. Fan är det där för ljud? Wow, vänta, jag blev förvirrad. Lägg, rör inte. Jag har... Ja, det är du! I remember you! Bam, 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 bam. Thank you for that. Kan vi snacka eller? Du säger inget. Okej, okay, skit i då. Var rädd om kronjuvelerna. Tack för din påminnelse om det. Jag streamar... just nu streamar jag onsdagar. Varje onsdag 19-22 ungefär. Men jag har planer på att börja streama 2 gånger i veckan. Och då kommer jag byta, så då kommer det inte vara onsdag. Utan då är det troligtvis tisdag och torsdag, men det är inget bestämt ännu. Nu är vi potentiality sector. What the hell is this? We have to get back together. Why? Not a chance. You're choked. De sitter inte ihop. You'll have one leg. Everybody will think you're the joke when you're hopping around like a bunny. We must get back together to prevent that. Okay, wait, kan jag knuffa ner dem eller? Let me think about it for a second. Banga ner den här jäveln. Never! Åh, jag fick dem! Så jävla ägda. Skiter väl i dem. Okej. Okay. Varför är det en gul markör här? Är det någonting jag ska träffa? No. Okay. Oh, there's a hat! Jag använder dem inte ens, men... Joink. Okej,
Kan jag öppna? Jag har inte ett lila. Jag har väl inget lila kort, eller? Nej. So we need to find another keycard. Have I seen another keycard? Men det är ju de bästa skämten. Jag vet du Oscar Bellman skämt one thing. Bye. Forget your flush. Tack så mycket, Sweden girl. Alltså, vad fan. Du utnyttjar verkligen de där ljudeffekterna, eller hur? Vart är det lila grejen då? Har du gömt det här keycardet någon dum jävla stans nu? Varför skulle jag kunna komma in hit men inte längre? Kan jag hoppa ner där? Jag kanske kan hoppa ner där. Da. Så jävla lättspel.com. Här är till VHS-band också. Kom hit. Down here. I'm gonna push that button. Eke, gick det att sätta på långsamt mode på chatten på YouTube eller? Eller du kanske inte kunde göra det? Annars kör jag det. Det är så många som skriver dubbla saker om igen. Kan jag träffa? Hur fan ska jag träffa där då? Du vill ju inte åka dit. How? Oh, wait. Jag kanske måste trycka på den här. Okej. Okay. Då kikar jag på det. Då ska vi se. How? Lägg av. Det här vill jag inte se. Hur fan kommer jag in på min... Hur fan funkar? Streaming på YouTube. Sorry gamers. Jag måste bara se om jag kan... fixa... Det går inte att ha långsamt läge, eller? Det verkar inte som det. Nej, det går nog inte. Oh well. Då får vi bara hoppas att Nightbot gör ett bättre jobb här snart. Okej. Okay. Och den? Fuck you! Men... Träffa... Ja. Yeah. Det där open this. Varför är den där då? Hur fan ska jag träffa den? Jag kommer aldrig nå dit. Hello! Who the hell are you? I will find it! The perfect joke! The perfect joke! Head, but it will all be worth it in the end. I just have to make sure I don't lose the other one! Okay. But I must remember, absolutely no more jokes about being trapped in a kangaroo's pouch! Okay. Vart är den här jävla... Kan jag öppna här uppe nu då, eller? Varför är det mörkt uppåt och neråt? Now I can open here. Men då kommer jag ju bara tillbaka ut där jag var. Ha! Fan, där är du! Vad vill du? Glad to know you survived the madness happening outside. Yes, I did. I've seen cases as cake containment before, but nothing this crazy. You're not much of a talker, so I'm going to assume you're here for an important reason. You wouldn't risk your life to be here otherwise. Whatever it is, I'll come with you. Okej. Okay. Så vad gör vi? Oh, jag vet vad vi gör. Hallå där. Allt bra denna fina onsdag. 31 manada watt. Matin. Vem sa något? Där. Ner dit, tror jag. Go there. Easy peasy. Then, if I stand here. Kolla nu när jag använder alla järnkällor. Det är ju ett kryss här, va? Åh! Oh! Så, vem fan skriver någonting? Tack så mycket, Tuva, för 31 månader. Träffade jag. Och jag mår bra den här onsdagen. Hur mår du, Tuva? Nu ska vi se. What did we do? Did I hit it? Åh, oh, det var så nära. Go there! Oh, you son of a...
Du är ju inte riktigt i mitten, va? Det är nog det som är problemet. Där! Det där tror jag blir bra. Och sen på krysset. There. Nej, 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 nej! Nu! Bang! Var är du? Det är en knapp där som du ska få till. Okej. It's not that hard. Stupid. Fan är du? Du är ju så nära. Kan vi bara forsa det här då eller? Spela lite skit, familjen mår bra. Sixt vide. Varför ska jag hoppa ner? Jag har ju varit där nere. Jag måste bara få den att träffa den här jävla knappen nu. Jag kan inte nå så långt där nerifrån. Det är därför jag är här. Okej, vi testar. Ändå. Vad är jag? Vad fan är du? Är du bakom? Eller? How the hell did you end up there? Okay. Vi placerar den här. Oh, you fucking... Alltså den här jävla drönaren. Det är det tråkigaste spelmekaniken som någonsin har uppfunnits i ett spel. Ja, vi drönare är coolt. Vi använder drönare i vårt spel. Men de fyller ingen funktion som gör att spelet blir roligt överhuvudtaget. Tyvärr, då så ser du rätt. Okej, nu då. Jaha! Men ändå så är det satisfying när man lyckas, så jag vet inte. Is it really worth it? Jag hade hellre spelat a difficult game about climbing än att behöva ta mig igenom den här skiten. Kom nu, Banban, eller vad fan du heter. Jag kommer inte ihåg vad du heter. Kan du lysa eller något? Var fan går du? Hur ska jag kunna se någonting, din idiot? Kom hit. Nej, det är ju det, Winnie. Det händer typ ingenting. Och sen är det plötsligt händer det asmycket grejer. Så bara, du måste springa för nu kommer det här knabb. Som vill att du ska dö. Och jag bara, okej. Okay. Fan vill du nu, Sweden Girl? Jag ser ingenting. Oh. This one needs opening as well. Okej. Okay. Oh, jag tror du ska... Ha! Fuck! I found your brain cells. You want them. No. I am gonna sell them on eBay now. Okej, du kommer inte få mycket för dem. Frick off one bang. Fan. Jag tänkte säga, jag tror du skrev för mycket ljudeffekter och då vill de inte göra det. Men det gjorde du inte, det var bara lite seg. Jag höll på att skita på mig. What the hell is this nu då? Hej, hej! Look at this place. Vad är det här? Ah, det är en staty. It seems really familiar, but I'm not sure where I could have ever seen something like this. Jag såg det på Steam-sidan för spelet. Du kanske också har sett det där. Det ser ut som något pusselaktigt. Kan jag göra så här? What does that do? Open here? No. Finns det fler gömda knappar, eller? Maybe over here. I found one button and a note. Don't care. Alltså om den, du kan inte få mig att bry mig om lappar som du har skrivit faktiskt. Okej, okay, den här lyser. Can I wait? It's possible to move. All right, så jag måste få den här att gå hela vägen, eller hur? Till den som lyser. Now, how do we do this? We go like this. We go wang. Go wang. I do this. Move. Fuck. Jag kommer inte emellan! Det är som en idiots variant av schack. Gå dit.
Goa! Vad fan är det? Jag måste gå runt allting. Wow, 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 wow. Bort så. Och sen Goa. Varför kan jag inte flytta på den här för? Is this unmovable? Nej, jävla tur. Jag sa ju det som en idiot schack, för att en idiot vet inte hur schack funkar. Läs. Jag. Måste du tillbaka nu? Nej, men you are so stupid and dumb. You're stupid and dumb and not fun for me. Varför kan man inte gå emellan för? Det är så jävla dåligt att du inte kan gå emellan. Varför har de gjort det så? Det tar så jävla lång tid. Aha, jag vet varför de har gjort det så. För att man inte ska kunna få refunda det här spelet. För att det tar så jävla mycket längre tid att klara saker. I did something wrong, didn't I? Här kan jag göra så här. Bort med den. Flytta på den här skiten. Flytta på den där. Flytta på den där. Så. Och sen så vill jag att du ska dit också. Ett spån. Vem händer nu? Oh no. Så. Tack så mycket, Sweden girl. You're stupid, but we love you either way. Oh, okay. Now this is the last bits I have. All right. Ah, okay. Frickov. I have fricked off. Tack så mycket för 50 bits, Sweden girl. Why did you do that? Nu ska det bara gå i ett jävla rörelsemönster där ju. Här. Så här. Så här. Så här. Så här. Så här. Fortsätt ditt svin. Vänta. Nu gjorde jag någonting dumt. Du måste flyttas så här. Och sen så här. Och sen. Så. Holy shit. Ska inte det här, vad fan, ska inte det här vara ett skräckspel eller vad fan håller jag på med? Jag flyttar statyer. Och jag vet inte varför. Bara det lite. Och sen bara, nu ska jag tillbaka samma sak på andra hållet. Okej. Okay. Jag spelar äggsäck. Eller om man kan kalla det här att spela. Jag betalar 90 spänn för det här spelet. Och jag hade velat refunda dem. Men kommer jag kunna det eller? Nej, för jag kommer ha lagt ner för mycket tid på det här spelet. Så jag inte kan refunda det. Så. Okay. It worked. Oh, jag tror jag skulle behöva göra dem där igen. I got a red key card! Vad tyckte du, Gaming Elliot? Jag har inte valt min egen fri vilja. Jag har blivit tvingad av chatten. Ah! Watch out! Yo! What the fuck, vad hade du i dig? What is that doing in here? Yeah, I'm wondering exactly the same. What is that doing in here? Jag har inte något lila. It's almost open. What is almost open? What does that even mean? Jag har ingen lila. What does almost open even mean? Det är liksom ingen hint. It is almost open. Ja, jag ser att den är almost open. Kan du ha sönder glaset där? Nej. Kan du komma in här och öppna dörren åt mig eller något? Jag vet fan. Varför är den almost open?
Wait. Ah, you dropped your pinne. Hey, thank you. Is that guy over there a friend of yours? No. You can tell him to get down now. It's not like we're gonna eat his pancreas. Hey, you can get down now. We're friendly. Ha! Han kom ju ner faktiskt. Good job. So I was supposed to die? Okej, måste jag skynda mig eller? Kommer den komma tillbaka nu? Vänta, om jag plockar upp den här. Hey, is that guy over there a friend of yours? No. Let me open this very fast. It's not like we're gonna eat his pancreas. Okej, jag är här inne. Oh! So, you are my liberator. What the fuck? Did you get my warning? Var det han som var vid pusslet? Ah. Yeah! Kom igen, gäster! Kan jag öppna här nu? Yes, använd pinnen! Oh! Okej, okay, han dog. I'm using the stick. Alright. Use the fucking stick! Oh my. What's going on? Sådär. Aha! Purple keycard. Easy gaming. Tjena Tottin, how the fuck you doing? Hur mår du då? Han är död. Och du? Också död eller? I think I've killed my friends. Nice. Fucking doing great. Vi har gäster med vart en noster. And today's quality joke is brought to you by Eggsec. Can we get a round of applauding in the chat? Ja, så... Nu dog precis två karaktärer som jag inte har någon koppling till. Som jag inte bryr mig om de lever eller dör. Så där känns ju ingenting. Oha. Och så går vi ner hit. Nightbot är en bot, Carl Estelle. Alltså det är ingen riktig person, det är bara en robot som säger saker som jag har skrivit att den ska säga eller håller koll i chatten. Jag öppnar en till lilla dörr, vad är det värsta som kan hända? Hold up, let's stay together. Didn't you die? Oh, fan, jag trodde du var död. My head hurts. Did you see where Sir Dadadoo went after our skirmish? Heter han Sir Dadadoo? Did you see where Sir Dadadoo? The switch should be on the office above, but getting in there won't be easy. How do you know? We would have to activate the four locks of the door from down here, but they need fixing first, and they need power. Okay. I can fix them if there's power. But I remember the sheriff rigging the power switch so that it would alert the entire facility to our location if activated. It would trigger an alarm, which is sure to attract some unwanted guests. If you could cover me from above girl. While I Hello, fix Joachim, the switches down here, we might just be able to get into that office. I'm ready when you are. Okay. Vad fan ska jag göra då? The ceiling lights needs to charge. Aha, start reboot. Okej. Okay. How do I recharge the things då? If they turn red, point one of the light poles at them. You can control them. Okej. Too many turn red without your interference, we're done for. Aha. Men hur rechargear den då? Ja, oh, där borta. What comes?
Okej, vilken är röd då? Jag skiter i det. Den är röd! I gotta go to that one! Oh, I gotta go to the one downstairs! Hur fan ska jag hinna det här? Hur var den där? I bammed the thing! What the fuck am I doing? Jag kan ju inte trycka den neråt! Hur fan ska jag lysa på den där nere då? Den går ju inte neråt! Jaha, nu, det går uppåt, går neråt! Skojar du med mig eller? Vadå one down? Fucking! What the fuck? Is this shit, man? Upp! En! Två! Go and charge the fucking thing! Charge! Ah, det är jättemånga röda! Upp! Ah, oh, där är du! Ah, I gotta do the light thing! Gonna do that! Nice! And then two more! I'll do that! And then go down! And then go to the fucking left! So many reds! Shut the fuck up! Jag måste gå till andra sidan med! Det finns säkert jättemånga röd här! Det fanns inte en enda röd på den sidan! Wow! Wow! Skynda nu! Light the fucking ceiling! Light the ceiling! Boom! One more! Ja! Go back! Go back! No! En fel! Jag måste tända den här jävla grejen. Så, och sen ner, eller upp. Ah, där är du! Håll din käft! Fan, vad stressigt det blev! Uppåt! Så! Then go left! And then go up. And then charge the fucking ceiling light again. Charge the ceiling light. Done! Yes! I'm a gamer! Activate the switch and let's head back! Yeah! Ja! Ja! Fan vad kul det var! Men det är väl ganska så... Det är väl ganska så... Varför finns det liksom ingen knapp neråt för? Det tog mig väldigt lång tid att förstå att uppåt betyder neråt. Kom nu går vi tillbaka. Du har helt rätt i det, Hampus. Du, Lego Brick, jag vet inte. Någon måste ju spela de här spelen. Eller måste de det? Måste någon verkligen spela de här spelen? Jag vet inte. Du, Agge, jag spelar ändå det här spelet just nu. Och jag känner att jag förstår mindre än vad du gör. Vad fan? Lägg om. Det är något får. Här någonstans. Vem? Nej, jag vill inte prata med dig, gäster. Hang on, Winnie. Kom hit. Du ska hit för fan. Du får väl komma hit då. Jag kan inte gå hit. Kommer du eller? Dog du? Vadå? Du står kvar. Oh! Kul. Håll din käft. Varför vill du stanna och prata här? Mitt i det läskiga. We've been making great progress so far, and it's really getting my spirits up. I'm in the mood to tell a joke. Ready? Nej. What do you call a toad that's upset? Unhappy. Okay. Did you hear that? Nej, jag är döv. They laughed. Last time I told a joke, all I heard was yelling.
Du var tvungen att berätta ett skämt här. Mitt i den mörka skogen. Som inte är en skog. Bara har några träd. Jävla idiot. Jävla idiot. Är vi klara här eller? Kan vi gå här nu? Ja, vi kan gå här. Vad fan gör du? Vart ska du? Var är du på väg? Varför springer du så jävla långsamt? Dog inte du också? All we need is one more switch and we're good to grab the... Oj, sorry. I guess you could say our day won't be set terrible for much longer. Anything happen while we were away? Du dog? Nothing. It's strange. I agree. Sir Dadadu is up to no good. Nabnab showed up. Although I'm not sure if anyone would be happy to hear this. He tried some of his usual shenanigans, so I put him in a cage. Oh, that a den, you? Also, your big cat friend just walked in here like he knew the place. I didn't dare get close to it. No, then that we're in the there. Really? I need to go see her. She's one of the few that appreciate my jokes. Tinger Flynn wanted a word. Feels weird being on the same side again after all that's happened. Vi har Nabnab. Vi har den här jävla råttan eller hunden eller vad fan det nu är. Ska du säga något till den eller? Kan jag släppa ut Nabnab? Nej, det kan jag inte. Okej, ska du säga någonting till den här eller? Annars går jag. What? Ska vi gå eller? I wanted to let you know that jag sitter fast här. This is all happening because of you. Never convince yourself otherwise. If you hadn't intervened with my plan or the Queen's, you'd be home in your warm bed. Okay. I would be free of my shackles. Det känns som att du klandrar mig lite här nu. And ask yourself this. If I wasn't hooked up to pipes that drain me of my Jivanium and shrunk my size, could my original size have aided us in our predicament? Because of your foolish decisions, we are even less likely now to ever get... Jag vet inte ens vilka val jag har gjort. Jag vet inte vad storyn är. Jag är ledsen. There's another thing I want to show you. It sure looks like you need it. Åh nej, inte en sån här trip again. Kommer vi få se Choo-choo Charles nu igen? You should have kept sleeping. We're still waiting for the bus. Man, I'm so tired. Ja, man. You're not the only one. Maybe sleep for a bit like Opila. A bit? She's been sleeping for days. Jag går med bussen! The bus is here. Yay! Finally. Finally. Get in! Ignore that. It's not the correct one. Den har inte stannat riktigt den heller. Why are we even doing all of this? I don't want to go to the beach anymore. I just want to go back. We cannot. We must get to the beach. Why? I will be frank. I did not know it would be this difficult to reach our destination. If it weren't for your infuriating actions, we would not be in this current predicament. Really, Stinger? Jag tror att det är X. I think Opila can drive better than you. Balanka, jag tror den heter The XS Outro eller Intro. The XS Intro tror jag. Du menar att den går dang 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 dang. Do you have any idea? Jag tror det är Intro med The XS. Well, no, but the captain and I could definitely figure it out. Right, captain? Vem är captain? Är jag kapten? Är jag kapten? No worries, Bedank. Another bus is here. No one wants to conversate with a being who is less useful than the seat they are sitting on. Den här bussen stannar i alla fall med hjulen. Kan vi åka den här, eller? The XS. Alltså, nej, intro med bandet The XS. Alltså bara... X-et. X-krysset.
What are we gonna do? Var det där kaptenen? I'm thinking. What? Dab. We just lost two. What the fuck this is going on? We need that, yeah. Wait, is that the correct word? That. Ah! Alltså, det här är liksom, jag tror att de kommer få en Oscar för den här storyn, för den är så här, den är så konstnärlig och svår att man inte fattar den, vet ni, och då vet man att den är bra. Nästa Minecraft kommer när den är klar. Okej, okay, så vi sa det. Speak to Birgigal. Birgigal, Birgigal. Jag har ingen aning om vad som hände. Jag vet inte vad som hände där. Tack. Activated. Ska vi? I found two of these key cards laying around. Vilka då? Ben, I mean, Uthman, one and left one for you. Okay, thank you. Give this to me. I saw you taking a nap and decided to head there alone. You should be able to catch up with him. Kör han ens på en väg? Raiders. Really just erratic when I call him Ban Ban. Do you know why that is? I don't have a freaking idea. Den här, är den liksom till conclusioning stage eller är den här? Jag måste testa den här. Musiken bara dör när man går ut där. Is this this? No, it does not work. Så jag antar att med det här keycardet som vi har kvar så ska vi gå till sista stället. Så jag bara går så här. Håll käften. Tycker man ska odla skägg? Jag vet inte. Alltså, det här skägget kom till av att jag blev pappa och hade inte tid att gå och klippa mig. Plus att jag inte kände för att spendera de pengarna just då. Och sen blev det så här och jag blev ganska nöjd med hur det blev. Var fan är du där? Nu måste vi gå i mörkret igen, tror jag. Joy boy, det här är Garten of Banban 6. Jag frågar mig inte varför vi inte spelar Garten of Banban 5. Och försvaret är att de har inte gjort det. Och jag vet inte varför. Och vi gick från Garten of Banban 4 till Garten of Banban 6. Of, for some reason. Gud vad ni har spenderat mycket timmar i chatten. Jag är i safety, idiot jävel. Snälla säg att jag kan öppna de här dörrarna. Jag kan tända den här också. Thank you. Kom. Håll käften. Hello. What the hell is this nu då? Jag är i conditioning sector. Conditioning sector. Vad fan ska jag göra här? Ska jag banga de där knapparna eller? I don't know. Jag går upp här. Åh jävlar vilken jobbig trappa det var. Är det meningen att jag ska träffa den där? Nej. Är det meningen att... Jag tyckte jag såg en... Nej, det var knappt att jag såg den. Men där lyser ju någonting. Är det parkour? Huh! Ja, då kan vi klicka på den här. Som gör vadå? Nej, inte den. Upp där, ditt svett. Åh, du är så... Åk på den! I hate this fucking drone. Tack. Och vad gjorde den? Den satte den. Oh, det är ju. Var ett vita sockorna. Ja, Kanto SMP. What's life alltså. Hur fan ska jag göra det här då? Ha! Alltså. Och det var den.
Är den här nu? Yes. Alltså trappen. Wrong. Jag är inte med på 90GQ Create. Jag vet knappt hur man spelar vanliga Minecraft. Hur fan skulle jag klara mig med Create moddet? Träffar jag den där? Blev det ett brawling? Den där lyser ju. Benji Boyen, jag har ju spelat 2 timmar och 45 minuter ungefär. Och jag tänkte fortsätta på det när jag är klar med det här spelet. Men hur långt det här spelet är, det är minst så lång tid att man inte kan refunda spelet. Så lång tid är det kvar i alla fall. Minst. Jävlar, vilken speed. Open the door. Open the fucking door. Vad fan hände? Öppna dörrjäveln. I have pressed all the buttons. Am I missing some? Ska jag trycka på dörren? Aha. Så, nej. You mother! Flippin'. What is the... Jag vet inte, Pontus. Ingen vet hur det här spelet fungerar. Vad är det här? Så sa det där. Vad är det här? Vad är någonting i det här spelet? I have pushed the buttons. We have a thing over there. Den här videon kommer ut på Martin Boom Vods i morgon skulle jag kunna tänka mig. Om det inte är någonting som går väldigt, väldigt fel. Men om allting går som det ska så kommer den ut imorgon. Va? Green, green, green. Green, green, green. Bang. Bang och bang och bang. Ska jag ut eller? I am. Oh, wait. Är den här som ska ha el också, eller? Ja, det tände ju bara den jäveln. But what the fuck we doing here? Just det, en liten tips för dem som kollar på streamen på YouTube. Eller de som kanske vill kolla på streamen på YouTube när jag säger det här. På YouTube så är nu streamkvaliteten 2K 1440p. Lite bättre. Så om man vill ha lite mer crisp så kan man kolla på YouTube. Och höja kvaliteten där. Just so you know, just wanted to say that for the people who enjoy better quality. Ligger ett keycard på buskarna? Tror du eller vet du? I see no key card. No key card. Det är ju något sånt jävligt att det ligger ett key card någonstans. Liksom inte alls tydligt. Så att man ska springa och leta så här. På samma sätt som jag hittade den där lappen där. Banankaka, det är tanken, men jag måste, eller jag vill, måste jag inte, men jag känner att nu har vi ändå gett det här spelet tid. Då måste vi väl ändå göra klart det. Om jag kan fucking hitta ett keycard. Måste jag gå till där! Hur fan missar jag den där? Den kan inte ha legat där hela tiden. Oh. Jävla helvete. Open the door. Open the door! Thank you! Man hör ditt tangentbord, Matthias, bara så du vet. Jag slår så hårt på tangentbordet, det är därför man hör det.
What the hell is this? Syringion Mission. Syringion is looking for Lollipop. Why are you making Lollipop to get your blood? What? I'm not... Stop! Father told us not to talk to strangers! No. But we need help! Tre, fy... Fy... Fyra... Jag skiter i en pappa. More than us as well, obviously. Okej, ni har ju inga. Fem... Please tell him we need him to come back! Okej, här har vi Lollipop. Vem är eran farsa och varför har ni så många armar? Jag saknar en till Lollipop, tror jag. Den ligger väl på något jävla gömt ställe. En till Lollipop, Lollipop, oh, lolli, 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 Lollipop! Lollipop! Badum, boom. Och var det här vi såg i början? Protect the queen didn't work. Hide worked. Protect the scepter prize. Spire. Peace. Jag saknar en Lollipop. Har ni gömt den någonstans? Lollipop, Lollipop, oh, lolli, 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 Lollipop, Lollipop. Where am I blind, eller? Hello? Where is the Lollipop? Lollipop, Lollipop. Syringion är deras pappa. Ah, okej. Okay. Men vem fan är... Där! Syringion. Den där var väldigt lurig. Den är inte... Fan. Det är inte lätt att se. Så. I get a prize! Speedlimit 15. Okej. Okay. Ska jag hoppa ner där eller? Is this my prize? I don't have to play this game anymore. I can just fall to my death. I'll take it. What happened? Stay in the middle where it can't reach you. I was about to set up a trap for that thing, but now we've got to get you out. What the hell is happening? Good job, gaming. Så jag ramlade ner, men jag träffade inte hålet som jag skulle ramla ner igenom, så jag landade liksom i limbo. Och nu skulle jag hålla mig i mitten. Här. I was about to set up a trap for that thing, but now we gotta get you out. Actually, we can do both. You're surrounded by an electricity trap. Okay. But they need a lot of power. Big batteries scattered in the tents at the corners. What the fuck is going on? Have something new as much noise as possible. Then make her run for it while it is distracted. Okej. Vad gör den här? Den här kan inte göra någonting. It's incomplete. So I need to do this. Can I... Vänta, måste jag sätta på fler? Var är du nu? Där. I need to take this! Ah! Hur fan ska jag hinna? Ja, oh, jag skulle ha tagit andra sidan kanske. Oh, thanks a lot. I think I know how to do. Jag ska... När den fågeljäveln är på andra sidan så måste jag springa till motsatt sida. För då blir det längre för den att springa. Yeah? Okej. Okay. Quick, stay in the middle where it can't reach you. I was about to set up a trap for that thing. But now we gotta get you out. Okay, actually, so... we can do both. You're surrounded by an electricity trap. Nej. Jag hann ju förut. Too dumb. What? Dödar 7. Oh shit. Jag har glömt att lägga till dödar. Vi är på 7. Kör drönaren. Quick. Where? In the middle where it can't reach you. Har jag drönaren här? Jag har inte ens drönaren här. But now we gotta get you out. Actually, we can do both. You're surrounded by an electricity trap. But they need a lot of power. Big batteries. Vänta, här står ju någonting. När man hör att den skriker, go back to safety immediately. And then
That was safety. Men jag hinner ju inte på den där korta tiden. Hur fan ska jag hinna ta de där grejerna? Okej, den kunde jag hinna ta. Kan jag använda den på något sätt? Nu är du där. Okej. Den där är ju så jävla svår att få tag på. Okej. Okay. I'm placing stuff. It's incomplete still. Men hur ska jag fan nå den där jävla skiten då? Oh, ah, fan, jag förklarade det ju! Tack så mycket, slurken. Vad fan, raidade... Oh, did you raid? Thank you. Thank you. Ja, där ser jag. Tack så mycket, slurken, för raiden. Hoppas ni hade en trevlig stream. Välkommen hit. Slurken 26. Dödar 8. Okej, okay, så vad är problemet här? Quick, stay in the middle where it can't reach you. I was about to set up a trap for that thing. Okej, nu hann jag den. Actually, då borde jag kunna göra de här med. Surrounded by an electricity trap. But they need a lot of power. Big batteries scattered in the corners. Okej. Okay. Och sen en till. I did it! All right. Make a run for it while it's distracted. It's not making any noise. What? It's not making any noise! The lit tents. I'm running to the lit tent. All that area between those two tents should be out of its reach. Men va? What the fuck? Nej tack. What the fellasco? Om måste jag sätta ihop den där jävla skiten igen, eller? Are you fucking kidding me? Quick, stay in the middle where it can't reach you. I was about to set up a trap for that thing. But now we gotta get you out. Men det är alltså en millisekund man på sig. Tack så mycket, rakad, för 17 månader. Så ju. Varför kan jag inte ha den färdigbyggd? Det är ju, man har bara en halv sekund på sig att ta tag i den här. Okej, den kunde jag sätta dit tydligen. Okej. All right, då gör vi så. Nu låter den där. Now, head to the lit tents. Okay. I'm heading to the lit tents. All that area between those two tents should be out of its reach. Okay. All of the lit tents should be out of its reach. Okay. Så jag kan gå här nu. And I can take this. What? I have this battery. Am I allowed still to walk here? You fucking bastard! What is going on? Precis, det är nytt synkavsnitt imorgon. You guessed it, rakad.
Jag fattar inte. Jag fattar inte. Jag ska flytta dit och sen så blir han distraherad och sen så ska jag till den, men sen så kan jag inte gå där det är ljust ändå. Backa bakom linjen. Quick, stay in the middle where it can't reach you. I was about to set up a trap for that thing, but now we gotta get you out. Actually, we can do both. You're surrounded by a city trap. But they need a lot of power. Big batteries scattered in the tents in the corners. Have something do as much noise as possible. Okej, jag kunde göra det där nu i alla fall. Okej, jag springer hit. All right. Ja, okej, nu är det en pil här så jag. So I got that. Varför är det? Varför skulle det vara out of its reach? Makes no sense! All right. Och nu är jag här. Och nu behöver vi en ny distraction här, right? Tack så mycket Firehand för 50 månader. Can we get some hearts in the chat? Oh, this will make a sound, eller? Vad är den då? Okej. What? Nu då? Skulle jag sprungit där eller? Was that my cue to run? Nu är det kört. Vart skulle jag sprungit? Till mitten eller till nästa tält? Alltså första gången så bara okej, spring nu. Det är säkert där det är ljust. Spring där. Och sen bara när jag gör nästa grej. Tystnad. Peset. Jag dog två gånger. Tack så mycket Raydisk för att du prenumererar här. Glöm inte att gå med i Discord-servern. Ah, vad kul att du är här. Gå med i Discord-servern så kommer du få tillgång till mina YouTube-videos innan de släpps för allmänheten, bara så du vet. Och tack så mycket Forkdat som giftar slurken. Välkomna. För att sätta batteriet i grejen. Wait, stay in the middle where it can't reach you. I was about to set up a trap for that thing. Now we gotta get you out. Oh, jag trodde inte jag skulle hinna. Actually, we can do both. You're surrounded by an electricity trap. But they need a lot of power. Big batteries scattered in the tents in the corners. Have something do as much noise as possible. And then make a run for it while it is distracted. Make a run for it while it is distracted. Yes. Tack så mycket Slurka som giftade Blobin också. Thank you, gamers. Okej, nu kommer ni att ljudet. Go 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 go. I am heading to the lit tents. Det är så jävla lit alltså. 420 blaze, hit motherfuckers. This is the fucking stupidest shit I've ever done. Hearts in the chat för alla gifts. Thank you. Glöm inte att gå med i Discord-server, ni som blir subs. Okej, så nu gör vi en distraktion. Där vi springer till mitten. Right? Right? Vänta. Och så när den blir distraherad, då springer vi. Nu! Run! Varför har jag en sån för? Yes, I know. Okej, okay, vi har
Dom. Let's do this. Don't die now. Ah, vad fan! Jag menar, vad fan! Jag förlorar allting. Why? Jag förlorar allting på att man går en millimeter för långt fram så man inte hinner den sista millimeter tillbaka. Det, och så bara, you must get over king. You must get over king. Jävla piss. Jävla pissspel. Actually, you can do both. You're surrounded by an electricity trap. But they need a lot of power. Big batteries scattered in the tents in the corners. Tack så mycket Lego Bricks för 50 bits. Ja, det är L. Alltså det är så onödigt svårt. Och sen varför kan det inte vara någon checkpoint när det ska vara så här jävla tight? Okej, när du är distraherad så springer jag. Okej? Run, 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 run. He's distracted. Grab this fucking shit. I don't think it'll fall for the same trick twice, but you still need the other battery. Jag joinkade den direkt. Okej, nu ska vi se. Ah! Wait, vänta, det var inget. Tack så mycket Agge för 50 bits. Nu ska vi se här. Hey hop jag for starring ting av spillet. Laskig fågel. Visst är det en läskig fågel? Tack så mycket Lego Brick för 50 bits. Undrar vad du kommer skriva för något meddelande. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket för det Lego Brick. Kan vi lugna ner oss nu när jag ska försöka göra det här svåraste någonsin i hela jävla spelet, okej? Okay? Tack så mycket Slurken 26 för 77 dina bits, men jag tänker inte lyssna på dina 7 år. All right, då ska vi se. Nu måste det vara där borta en distraction, så det är dit jag ska springa nu när den är distracted. Yes. Var fan är den? Där. Bird up. Run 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 run. Okej, så ska vi bara göra samma sak en gång till här. And it should be good to go. Vad är det som hindrar den från att bara hoppa ner och bara döda mig här? I'm sorry Slurken, men jag har fått så jävla många sjuer och i såna tajta gaming moments I gotta have full control of my brains. Den rullar ju för fan åt fel håll. Okej, nu är vi med. Nu är vi med. Nu är vi med. Come on. We can do it. Do your fucking thing. Do your thing. Run! Ja! Lightning trap. Get the bird to dive one more time. Oh, this is not good. Fagel javel nalika jobbig som magen I mitt ramen som är not. Ja, håller med. Ja, kom igen nu då! What? Oh, ska jag få den att attackera mig nu då? Är det det som händer? Men, eller va? Det måste ju vara att jag ska få den att attackera mig då. Den vill inte diva ju. Yeah! You fucking stupid bird! You are now chicken nugget. I know, Raidesk. If we get through this, we should hire you as a safety trainer. Chicken nugget! So let's get out of here. Stay where you are and I'll see what I can do about that big door. Är det den dörr? Just get me out of here, ban.
I'm staying. Aha! Det var fan ingen dörr. Det var ju för fan ett trash compartment i Star Wars episode 4. Jag hatade den där fågeln. Jag hatar det här spelet. Jag hatar Garten of Banban. Why are we doing this? Secure an exit. Recharge. Secure an exit. Bye bye. Oh, bye bye, bird. Bye bye, bird. Oh! Well, looks like we're gonna have chicken soup tonight. It's so small! Wait, vill jag gå ut här nu när jag såg vad som hände precis? Kom här! Kom, fågel! Fågel! Hej då, fågel. Nu då? That is not something I want to experience again. Nej, du och jag both. I am and you look where you are. Let me see if I can open that exit for you. Ja, tack. Please open the fucking door. Jag har betalat för spelet, ja, och jag ångrar mig djupt och jag vill ha tillbaka mina pengar. Yeah! Åh, det är sista knappen! Press the thing! I will! Bad will happen, I promise! Så bra. See? I told you nothing bad would happen. Jag är så trött på alla karaktärer som finns här. Spring, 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 spring! Spring! What is this? Is this where I'm going? Jag kan inte gå dit. What the fuck is this? Jag trodde vi skulle komma tillbaka hela vägen nu. Ah! Oh no. What is this? Parkour type shit. Vad händer här? Reorder. I can do this. I can't do this. What? Så varje gång man hoppar på en grej så snurrar den. Okej. Okay. Så jag hoppar så här. Sen kan jag hoppa hit. Okej, allting snurrar. Du kommer snurra dit, så jag borde kunna hoppa så här. Och sen easy peasy. Jag hatar det här. Vänta nu. Den där kommer slå bort mig. Jag måste hoppa tillbaka ett steg. I was being smart. Så hoppar vi hit. Will this work? Oh, det här känns farligt nära nu. Oh no! I am stuck! Det här var inte bra. Oh, I speeded it! Okej, okay, jag ska dit. Jag tänker, ta det jävligt lugnt nu. Jag kan hoppa hit safely. De går ju för fan in i varandra. Jag borde kunna hoppa dit, för den kommer vrida sig dit. Så här. Och sen borde jag kunna hoppa hit. Och sen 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 hit! I'm so smart! Så jävla smart alltså! Nu kan vi komma tillbaka. Yeah, yeah, yeah. Jag är fan parkourmaster alltså. We did it, gamers. And we'll do it again! Så nu fick vi det sista keycardet som vi kan shoffa in här. Ha? I guess not. Gå upp här. Nästa avsnitt av Minecraft kommer när det är klart.
Det är inspelningsstadie just nu. Ah, nice. Nice folks, om man vill bli medlem så skriver man, eller så kollar man i beskrivningen, eller under streamen så står det bli medlem. Där blir man medlem. Okej, vi går den här vägen. Det stämmer, Lego. Iris och Stina. Alltså, ärligt talat, jag skulle inte kunna förklara Dante i en rättegång. Jag skulle inte ens kunna förklara i en rättegång. Om domaren i rättssalen skulle fråga mig vad hände i Garden of Banban 6, så skulle jag få livstidsfängelse, för jag hade inte kunnat svara på det. Det kostar, jag tror det kostar 50 kronor att bli medlem på YouTube och ungefär 50 kronor att bli subscribed på Twitch. Ja, Slurken, jag hoppas inte att du är domare, för att jag har inget svar. Det är någonting, man ska rädda barnen här, men jag vet inte, vi har aldrig sett några barn, så vi vet inte om de finns. Det finns de här jävla karaktärerna, den här är ju så jävla skitsad och tar med oss på resor i hjärnan. Och sen så finns det den här rävhundkatt-saken. I couldn't find the switch on my floor, I headed back. Figured I'd get lost trying to find you. Fan, vad gott Rasmus Gaming. We can now put an end to this chaos. Hold on. Thank you. Nej, varför måste du göra? Kan vi bara ändra det här? Naughty wants to worry about soon. Vad ska du göra? Ja, du öppnar till... Det här känns dumt. Det här känns jättedumt. This is how we're gonna die. Oh, yo, whoa! Alltså... Open! Let's get this over with. Ja, tack! Du sa det jag känner. Let's do it. Let's freaking go, gamers! Hello? Is this where the queen is at? Queen Kangaroo? Ah, nej, vi skulle hämta sceptern, ja. Recharge. Jag kan inte göra det. Ska jag öppna den här eller? Seeing this room again this soon. The surgeon is supposed to be in here protecting the scepter. Surgeon. Go. Syringe. He was caught by the naughty ones. Öppna. Everything would be in shambles if he was. Well, we can only look for him if we have the scepter. Ja, öppna då. Måste jag recharge. Eject. Simple to just click the eject button. Are we sure we want to press it? Oh, what the fuck? No! Nab, nab! What is happening? What is even happening? What is even happening? Oh, it opened. It's mine. My scepter. Oh. Där är nab-nab, där är gnab-gnab, där är slab-slab, bam-bam. The scepter, it's missing a piece. Nej! That's not good. Vad betyder det då? Vilken piece? Vilken piece? Ah! So, this is where the key to Bind Prison was stored away. Impressive work. All switches activated, the big door opened, and the treasure ready to be plundered. I fear this is the part where I come in and dig all of your hard work for myself. I can sense I'm not the only one in this room that's good at this. Consider it a small part of the payback for what was done to me, plus I need to make sure this tree doesn't repeat itself. Okay. We had no choice! They were going to destroy us all! You didn't have a choice, and you chose wrong. Den här storyn... Where are the sheriff and the surgeon? Jag vet inte vart de är. Surely me coming in here and taking the scepter wasn't part of your grand plan. I don't know where they are.
I'll tell you. They're hiding like the cowards you all are. Ja, Lego Brick. Hello, Uzo. How are you doing? But I'll find them and all will pay. Seems that scepter is incomplete too. Are you going to tell me where the missing piece is, or am I going to have to eat your pit kitty? You won't be doing any of that. Forget what happened between us before. You know we've always been my friend. Vad fan händer här? But what are friends for if not for times like these? What? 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 What did you do? You... Whoa! Run. What the fuck is happening? Det här, oh. Jag säger det. Garden of Banban 6 är det sista Garden of Banban vi spelar. Och då har vi inte ens spelat femman, för det finns inte. Spring då. Ja, vi drar ut på tiden. Ja. Nu då. I don't think I could go. I can. What do you mean? You wouldn't understand. They appreciate my jokes. Who's they? This is my one chance to have an audience. And I am going to take it. Goodbye. All right, vi springer då. Ja. Den här hissen brukar betyda att spelet är över. Let's end it! Oh no. I'm gonna be standing behind this thing. Oh, hello! This is where they realized that everything they have worked so hard for was all for nothing. Both of you will be a fine addition to my army. Together and under my command, we will finish what the queen couldn't. Det vet jag, Uzo. I'll hold them off. Do it. Let me fucking Look leave. For the surgeon. Hey do. Okay. Okej, det där var Garden of Banban 6. Vad hände? Jag vet inte. Har vi spelat ett spel? Har vi gjort någonting? Vad hände precis? Jag tror att jag ligger och sover och har 42 graders feber. För jag fattar fan ingenting. Och spelarna är alltid likadana. Ja, det här finns fyra zoner. Där du ska göra ett pussel i varje zon. Tryck på knappar. Sätt igång någonting. Ja, nu kommer du till den stora dörren. Ja, se upp för nu kommer du att bli jagad. Och så springer du. Och så blir du jagad. Ja, men vi får försöka hitta Surgeon nästa gång vi spelar Garden of Banban i Garden of Banban 7. Om vi inte spelar Garden of Banban 6 innan. Eller om vi inte spelar Garden of Banban mer någonsin i hela vårt liv. Hoppas jag på. Okej. Tack för att ni kollade på Matti med Mods. Nu stänger jag av den här inspelningen. Och så ska vi köra någonting annat här på streamen. Hahaha.